Jag är ledsen, men alla så här livestream-serier sker på en single player-värld. Så det är inte möjligt. Det är ingen server jag kör på. Tyvärr. Fan vad jag... annars hade det nog varit fullständigt möjligt. Jag har ingen community Minecraft-server än. Har ni inte ens haft i tanken att skaffa någon? Men det kanske hade varit en idé. Det kanske hade varit en idé att skaffa. Så, lite för högt, men så, perfekt. Då går vi ner. Så, jag tror det ska vara exakt den faktiskt. Ja, det var den. Ska vi se hur många har vi kvar? En, två, tre, fyra, fem stycken till. Goddammit. En till va? Och det ser bättre ut. Så. Sist. Två till efter det här. Perfekt. Nästa. Yes, alla pelarna är klara. Nu är resten av huset. Eller ja, resten av byggnaden i allmänhet. Helt enkelt. Boom, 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 boom. Typ. Och sen en ut. Så det blir alltså typ ta sig den här hållet. Bom, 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 bom. Hade jag inget mer vanligt träd, då får vi flyga lite. Se. Fan. Okej, det var fel. Så. Tar och drar ut den ett snäpp till på sidorna här. Jädrar, följer jag med där.
Sådär. Sen så helt enkelt. Fortsätter vi så sakta. Kan vi jättebra samla upp det här trädet eftersom att det kan vi använda till bognaden. Vi kan använda det till bognaden. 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 Vad ska vi boga? Bognaden ska vi boga. Vad ska vi bogna? Vad ska vi... Bognaden ska vi boga nå. Och så vad ska vi bogna den? Jo, här. På Minecraft. Oh my god, herregud. Ännu ett sånt här misstag jag gjorde. God damn it, ännu ett misstag. No. Gör man misstag får man jobba för också. Får man jobba bort skiten. Gör om, gör rätt. Skulle kunna köra ett kan köra en Wayminer, men då försvinner allting jag har gjort. Här uppe. Då försvinner även det undre lagret, vilket jag inte gillar. Jag vill gärna ha kvar det. För när jag gör det här, den här, så ska jag försöka hålla mig borta från med Wayminer och alla modden. Kom igen, snabbare. Jag vet inte om det finns någonting som är snabbare än en diamond pickaxe i det här modpacket. Eller ja, en diamond axe som detta är. Kom igen, där är du, duktigt. Då fortsätter vi. Sakta men säkert, sakta men säkert. Boom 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 boom. Perfekt, perfekt, perfekt. Så, tre till ut här. Perfekt, så tar vi och gör nästa del. Så. Kom igen. Snabbare, snabbare. Ju snabbare vi blir klar med byggnaden, desto snabbare kan vi börja sätta namn i den. Kom igen. Så. Eftersom att vi har redan påbörjat här borta, så kan vi fortsätta här. Så kan vi fortsätta på den här sidan istället. Det blir så mycket bättre om man gör det från den här sidan. Nej, inte igen! God damn it!
Varför en gång till? Och nu börjar det med mörkt också. Nej, nu jädra. Nu går jag och lägger mig. Nu går jag och lägger mig. Boom. Och så var natten över och då är det bara att fortsätta hugga skiten. Hugga borta skiten. Så i alla fall. Så potatis. Wey. Aj. Nästa. Jädrar, jag behöver äta. Okej, där försvann min wand. Det är egentligen inte så konstigt. Men det gör inget. Jag kunde finisha skiten utan den. För jag kan klara mig själv. Kan gå ut varje kväll. Komma hem när jag vill. Se en skräckfilm och sen kan jag så igen utan den tätt intill. Har en tidning fri och en säng som är bred. Så vet jag kan ingenting vara. Jag har allt jag vill ha som jag sa när du ringde idag. Jag ljuger så bra. Frågan är nu. Om det är så, jo, vi ska försöka göra det här i alla fall. Det är väl lika bra att köra vanlig igen. Då är ingen idé att använda wanden där, utan det är bättre att använda vanliga. Inte skicken att hämta sms att jag saknar dig så. Jag kan klara mig själv, kan gå ut varje kväll, komma hem när jag vill. Se en skräckfilm och sen kan jag somna igen utan dig tätt intill. Har en tidning fri och en säng som är bred, så bättre kan du inte vara. Jag har allt jag vill ha som